och Colin gruppen, och Viktor Eriksson är med. Och det blir friläge framför Eriksson och Axel. Det är för zonen. Luleå kan komma in igen här. Levander, han kommer långt och i mål! Axel Levander! Friläget för Luleå, det är nummer 17. Någon som Jäkla Luleå vinner ändå. Framför mot jätteläge.